er, hoppas att allting är superbra med er och varmt välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av serien 100 Baby Challenge. Så roligt att äntligen få spela in ett nytt avsnitt. Och glöm inte att trycka på tummen upp om ni uppskattar 100 Baby Challenge. Och är det så att du började prenumerera efter eller under dagens video så får du jättegärna kommentera det. Så får jag en möjlighet att tacka dig personligen. Men hörni, inte mycket har hänt i familjen Skog. Just för att vi spelar ju den här serien tillsammans och ja, jag spelar ju aldrig off cam så där. Men det jag har gjort, det är att jag har gjort en liten makeover på typ alla simmar tror jag, förutom Herman och Gabriel. Så ni ser att Della har en ny outfit och vår supermamma Siri har en ny outfit också. Ja men precis, jag tror att alla har bytt lite outfit och sådär. Inte frisyr dock. Så att det är lite nytt där. Och nu ska vi se, Herman är superhungrig och väldigt, väldigt arg. Men jag tror att resten av familjen mår bra. Alla mår bra förutom Herman. Och Freddy behöver också ta och käka lite. Där ser ni Freddys nya outfit. Jag tyckte att det var jättesnyggt. Och nu verkar alla gå till skolan. Gud, ja precis. Klockan är 8 på morgonen och det är måndag. Jag har lite dålig koll på hur de ligger till med potträning och sånt. Jag har inte övat alls mycket på deras färdigheter. Men okej, det verkar gå ganska bra i alla fall. De har kommit upp i nivå 3 i kommunikation och rörelse. I alla fall Gabriel. Vi ska kolla på Herman. Rörelse där och kommunikation. Så ja, det kanske är potträning som står på tur där. Det är faktiskt väldigt skönt när simmarna kan gå på pottan själva. Men ja hörni, jag vill också att Celine och i alla fall Della ska få upp sina betyg. Så jag tror att vi gör så här. Vi gör så här. Hon får plugga. Nej, vänta. Della har i för sig A. Det är Celine som behöver plugga hårt. För hon, som ni ser, är ju bara B-gymnasieelev. Och när det kommer till Edvin och Freddy så är Edvin B-grundskoleelev. Eller gymnasieelev. Och Freddy är också B. Så det går lite segt för dem. Men ja, lite bättre för Della i alla fall. Och så hoppas jag på att Celine uppnår nivå eller betyg A. Så vi får hålla tummarna. Och sen så tänker jag att vi ska ta och åldra Celine och Della i dagens avsnitt. Men nu tänker jag att när vi har lite tid så skulle vi faktiskt kunna bjuda hem Bess. För henne har vi ju faktiskt snackat ganska mycket med. Och jag tänker att jag tänker då att Bess kanske kan bli vår framtida förälder till nästa barn. Vänta, vem kom nu? Billy, just det, han har ju egen nyckel hit så han kommer och går lite hur han vill. Men nu ska vi se hur det gick för Bess. Hon kommer över direkt, toppen. Där är hon. Jag gillar att Simon alltid springer till dörren. Och det är så kallt ute. Ja, det är nästan slutet på vintern. Så det lär vara kallt ett tag till. Jag gillar ändå när det är vinter ute. Det blir liksom så ljust och fint. Men herregud, varför gråter Gabriel nu då? Alltså, de mår ju inte bra. Och jag skäms när jag inte tar hand om barnen. Jag vet att det är många som har liksom sagt till mig att du måste ju ta hand om barnen.
Och jag försöker, tro mig, jag försöker verkligen. Men det går inte så... Ja, det är inte alltid lätt. Men nu ska vi se här. Vi ska ge bubbelbad och jag tror att det var nog Herman, tror jag. Jag tror att båda barnen behöver ett bubbelbad faktiskt. Ge bubbelbad och så tar vi Gabriel. Men hörni, ni har ju också gjort simmar till den här serien. Och jag har ju då inte haft... Ja, jag har inte kunnat spela 100 Baby Challenge, men nu har jag kollat på era simmar som ni har skapat och ni har skapat så himla fina simmar som jag absolut vill använda i spelet. Så att det jag har gjort är att jag har tagit de simmarna och lagt in dem i, alltså jag har typ bytt ut några hushåll och lagt in era simmar. Så jag ska visa er dem också. Nu så är ju den här världen liksom full, så vi får se om jag kommer ihåg vilka simmar som var era. Men det är ju en hel del och det är väldigt kul att ha lite nya simmar i spelet också. Och jag behöver också det, för att Siri behöver skaffa barn med fler simmar helt enkelt. Och ja, simmarna börjar inte riktigt ta slut, men det är alltid kul med lite andra simmar. Nu ska vi se. Oj, oj, oj. Siri behöver gå på toaletten och hur mår Gabriel? Han behöver sova. Ska vi se. Och ta ett bad. Så han får ta ett bad och sen så får han sova. Och just det hörni, om det är så att ni ser era egna simmar som springer runt här så får ni jättegärna kommentera det. Men okej, nu ska vi se. Gabriel sover och Herman borde också ta och sova. Och Siri hon mår väldigt bra faktiskt. Så nu kan vi passa på att kolla lite på... vänta, ringer ett spöke oss? Nej, inte just nu. Men, oj, nu glömde jag nästan bort Bess. Vi pratar inte så mycket med henne. Men det blir så när man har många barn att ta hand om. Men min plan är i alla fall att hon ska bli nästa förälder. Men okej, nu ska vi se. Där bor vi. Och jag vet inte riktigt om de där är nog inte nya. Inte de heller. Hon, Berg, tror jag är en ny sim från er. Och sen så, de tror jag också är nya. Jag är lite osäker. Och sen så ska vi se. Jag har liksom lagt in dem på lite olika i olika världar. Där bor ju han och där Larsson, det är en sim från er. Inte han och inte han. I Mount Komorebi så ska det nog vara någon. Olivia Eklund, hon hade nog på sig någonting från ett pack som inte jag har. Så det är därför vissa kläder kanske försvinner. Och Adam Harrison är ny också. Och inte de där tror jag. Men ja, som ni ser, det finns lite simmar lite här och där. Ja, men nu kollar jag bara igenom dem lite snabbt. Men vi kanske kommer träffa de simmarna i spelet. Det vore ju faktiskt jättekul. Men Åbes, varför går du nu? Det är ju nu det är liksom värsta läget här. Jag tycker att vi ska ringa hit henne igen. Titta hörni, nu har barnen kommit hem från skolan. Och nu ska vi se, Edvin har kommit hem med ett skolprojekt, okej. Och det har Celine också, och Della också, och Freddy också. Men varför kan de inte åldras? Eller få betyg A så att de kan åldras. Så nu verkar alla vara jättetrötta så de får väl ta och sova. Och
alltså Kevin står ju där och knackar på. Men nej Kevin, nu har Siri gått vidare här. Men vi kan berätta dramatisk historia, vi kan fråga hur dagen har varit. Vi kan prata om matlagning och nu är det lite flörtig stämning här så att vi kan faktiskt erbjuda en ros och fråga om singel. Det tror jag att jag har gjort förut, men vi kan flörta. Nu får vi se. Alltså de är ju ändå väldigt bra vänner så det borde ju ändå gå ganska smidigt. Annars brukar ju Siri vara så här väldigt, eller Siri, nu skyller jag på henne. Men ja, hon brukar ju alltid så här, ta det lite för snabbt fram. Och det är ju inte bra, för då börjar de ogilla henne istället. Och då kan vi aldrig få barn med den simmen. Men vi kan erkänna attraktion. Kolla! Det verkar ändå gå väldigt, väldigt bra. Ge slängkyss. Åh gud, det här kanske kommer förstöra lite. Och sen så måste vi testa första kyss. Jag hoppas verkligen att det går. Och nu är de... Nu har de ett romantiskt intresse. Så det är ju ändå väldigt bra. Gud, jag trodde inte att det skulle gå så här snabbt med henne. Kolla, hon är hennes älskling. Gud vad gulligt. De är verkligen super, super kära. Oh, hon kommer väl också komma hit och knacka på dörren typ hela tiden sen. Okej, nu är alla barnen väldigt, väldigt hungriga. Och Edvin, du kan ta och laga lite mat. Varma mackor och en partystorlek. Men vi ska göra ett graviditetstest och alla i familjen verkar superhungriga. Så Edvin får ta och snabba på sig lite så inte SOS kommer och hämtar våra små barn. Just det hörni, jag höll nästan på att glömma det här. Jag måste ju såklart visa er släktträdet för att det var ett tag sedan jag visade släktträdet. Och... jag vet att det finns många nya på den här kanalen som kanske har hoppat in direkt i dagens video. Eller om man har följt 100 Baby Challenge så kanske man vill ändå liksom hålla koll. Men Siri har hittills 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 barn. Med fyra olika mammor och pappor. Så det är Kevin och det är med Axel och det här är med Mike. Och sen så har vi med Monica. Ja, så att det är många barn och några föräldrar. Men det är jättekul. Vi har snart kommit upp i 10 barn. Och den här serien kommer ju ta väldigt, väldigt lång tid. Men ja, ni verkar uppskatta den. Och jag uppskattar den här också. Jag tycker den är jätterolig att spela in. Så det får väl helt enkelt ta den tid det kommer att ta helt enkelt. Alltså hörni, den här kvaliteten var ju dålig. Herregud. Så jag tror att det är bäst att Siri får ta och laga maten istället. Så vi kör lite makaroner med ostsås och sen så tar vi party. Storlek. Men gud, ska vi kasta de här då? Jag vet inte om de blir magsjuka om de äter någonting som är dåligt. Men ja, Siri är ju bäst på att laga mat. Så hon får nog ta och göra kvällsmaten. Just det, de hade ju också massa skolprojekt också. Så jag tänker att det är... Jag vet inte om de får upp sina betyg om de gör sina skolprojekt. Men om det är så får Celine ta och arbeta noggrant med projektet. För som sagt, jag vill ju jättegärna att hon ska få upp sina betyg. För om det är så att hon får upp sina betyg och de kan flytta ut så kanske
Siri kan föda tvillingar, tänker jag. Men okej, varför känns det som att alla mår jättedåligt? Alla hönor vill typ lämna och det ska de inte göra. Så vi kan sprida ut lite foder. Och hon är jättetrött. Sen lovar jag Siri att du ska få sova. Och nu ska vi se om alla barnen har ätit. Det tror jag inte. Här har vi en makaroner med ostsås med en utmärkt kvalitet. Så det borde de väl ändå äta. Eller jag fattar inte varför de inte tar en portion. Ta en portion. Kom igen. Bra. Och sen så ska vi se, Gabriel också ta en portion. Men okej hörni, nu är klockan typ 00:30 på natten för simmarna. Så jag tänker att de ska få äta, de ska få göra sina läxor och sen så tycker jag att vi hörs imorgon bitti. God morgon hörni, alltså nu är klockan redan 8 och barnen ska iväg till skolan. Och ja, de mår i alla fall lite bättre. De har gjort sina läxor och Celine hann med sitt skolprojekt. Så det var ju faktiskt jättebra. Oj, vänta, är det lilla Gabriel som gråter? Du skulle verkligen behöva sova. Han är för rädd för att sova i en säng just nu. Han kanske kan ta en tupplur i soffan här. Kolla, snyggt jobbat Celine. När du fullbordar skolprojektet har det en positiv effekt på dina betyg. Fortsätt så. Okej, jag hoppas verkligen att hon får upp sina betyg nu. Jag vill ju som sagt åldra dem så himla mycket. Det börjar bli fullt hus här nu. Och just det, jag vet inte riktigt hur det gick. Var hon gravid eller? Jag tror inte det. Jag tror att de faktiskt får försöka igen. För det går ju inte hela tiden. Eller det går ju inte varje gång. Så att man får typ försöka lite då och då. Vänta, ska hon gå nu? Nej, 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 nej. Nu är det lite dålig timing. Okej, hon får gå. Och sen så... Det kan ju vara så att hon ska åka och jobba. Men... vi får nog ta och ringa hit henne igen, stackars henne. Hon får aldrig gå hem. Kolla hörni, imorgon är det vinterfest. Men då tänker jag att vi tar det i nästa avsnitt. Gud vad kul, då måste vi såklart julpinta hela huset. Stackars Bess, hon kommer hit igen. Och hon får typ aldrig gå hem. Men vi måste ju försöka igen såklart. Alltså jag vet inte riktigt varför hon är så sur. Såg ni det att hon gick liksom med så här sura steg in? Hon kanske har haft en dålig dag. Eller så är hon bara arg för att hon aldrig får gå hem. Det låter ju faktiskt väldigt rimligt. Hon är faktiskt väldigt... Ja, hon kanske är supertrött eller något. Eller så börjar hon bli väldigt trött på Siri. Jag hoppas att det går nu. Det hade varit perfekt. Gör graviditetstest. Ska vi se. Tvillingchans. Alltså jag fattar inte om hon är gravid eller inte. Jag kommer inte ihåg vad det stod förut. Men vi gör ett test nu i alla fall. Så ska jag kika på vad det står. Titta hörni, äter för två. Gratulerar, Siri är havande. Det kommer att bli ett nytt tillskott i det här hushållet. Gud vad kul. Okej, nu får du gå hem Bess. Skicka hem, så taskigt. Men ja, hon har ju varit här väldigt, väldigt länge. Så det är nog dags. Kolla hörni. Della och Edvin, han har fortfarande B och Freddy har B, men stod det inte att
att Celine hade... Ja, titta! Hon har fått betyg A. Gud, vad kul! Så nu kan vi äntligen ta och åldra dem. Perfekt! Jag tror dock inte att vi har någon tårta. Ska se, vi öppnar kylskåpet och sen så... Vi har ju 3 tårtor. Vi har nog några tårtor som behöver slängas, tror jag. Gud vad kul, hörni, äntligen. Jag började typ tappa hoppet när hon inte fick A igår. Men nu så äntligen. Och då tänker jag också att i nästa avsnitt så har både Celine och Della flyttats ut. Så ja, då blir det lite färre i hushållet. Okej, jag vet inte, jag gör så här. 1, 2, 3. Ja, det blev livsstil. Och sen så kör vi 1, 2, 3. Okej. Och vänta, vad är hon mer? Och så älskar hon naturen. Men det där blev väl bra. Så, perfekt. Då är hon en ungdom. Och sen så ska vi se, vi ska sätta på lite ljus på den här tårtan också. Okej, Celine var tvungen att baka en ny tårta, för att ni ser, de här är ju lite uppätna, så jag vet inte om man kan åldras med de tårtorna. Men vi har en ny tårta här och vi ska då lägga till födelsedagsljus. Alltså det är så stökigt överallt. Freddy, du gör inget speciellt, så du kan faktiskt få ta och städa lite. Sådär. Och sen så blås ut ljus. Gud vad kul. Alltså det känns så konstigt när de blir ungdomar, för då blir de lika gamla som Siri. Och de kommer ju säkert typ bli vuxna före Siri, för simmarna kan ju inte åldras när de är gravida och Siri har ju varit gravid ganska mycket nu. Så ja, vi får se. Ja, titta, man kunde slumpa fram en egenskap. Men hon blev i alla fall en naturälskare. Och sen så är hon en knasboll och hon är en hundälskare. Fina egenskaper. Så där. Perfekt! Och Alba har skickat en liten present. Gud vad sött. Men nu kan vi faktiskt ta och kalla till bords, så får de ta och äta upp den där tårtan. Familjen verkar ju vara väldigt hungriga. Men hörni, jag hoppas verkligen att ni har tyckt om dagens avsnitt. Det har ju... Alltså det känns som att det alltid händer saker i den här familjen. Det är alltid saker som måste uppfyllas och de åldras och de går iväg och de säger att blir gravid. Och ja, det rullar på väldigt, väldigt bra med andra ord. Så hörni, tack så jättemycket för att ni har kollat på dagens video. Glöm inte att trycka på tummen upp. Prenumerera jättegärna, det hade gjort mig superglad. Är du prenumerant, tack så jättemycket. Är du medlem på kanalen, tack så jättemycket för att du stöttar mig och kanalens utveckling. Så hörni, tack för att ni kollade. Ha det super, superbra, så hörs vi i nästa video. Puss och kram. Hej då!